långt ner så man fick utsikt ut över där också. Mm. Folk downhillar. En bara njuter. Riktigt varmt. Där är trappen också, ser man det. Precis. Jag har gått lingonpizza för något år sedan, ja. Ja, får vi se vart du ska gå någonstans. Kommer Jämponen. Det är tungt alltså. Ja, nu var det lite slitigt. Ja, men nu är det ju fan. På benbanan ser man ju där stort. Precis. Jag har gjort svettig deluxe. Jämpa matar på upp för vi snart i toppen. Längst bort där är en downhillåkare. Gått upp för den här vägen. Vi tror nästan att vi gick lite fel för det ser ut som att folk går upp mer till höger här borta, men samtidigt kom något downhillåkare ner för här. Jäkla fart. Fantastiskt. Jag bara laddar här. Men det är jäken. Jep. Spurta igen. Jämpa. Men någonstans. Det är bra brant där, men ser man väl inte på GoPro'n. Jag följde efter ett norskt par som går här uppe som siktade på den här vägen, men det kanske var fel ändå, vi vet inte. Shit the same. Varmt. Som tusan. Ja, just. Det ser jävligt skönt ut. Ja. Det är så tyst. Ja, just. Man hör bara bättre än det lyser. Sista biten innan toppen nu. Jämpa spurtar lite före. Där uppe är sista biten. Precis vill på med en liten bärs och grej, så nu är vi... När man nyladdad igen. Över toppen. Säger du Jämponen. Jag tänkte rimma på det, men jag låter bli. Mm. Ja, så. 2,5 timme tog det exakt. Från början till slut, så att det var... Det kändes grej, ju rimligt grej. Ändå. Nu ska vi gå en läckta vägen. Det var ju väldigt dimmigt här uppe. Men... Ja, fränt. Mission completed. Mm.